Då ska vi påbörja exemplifieringen utav brottsligt agerande enligt brottsbalken. Och det kommer bli ganska omfattande bitar här, och för att motivera er till att ändå titta på detta så ska jag säga att det handlar inte bara om brotten i sig eller den brottsliga det brottsliga agerandet. Det kanske inte är framförallt det som syftet är att vi ska lära oss det, utan syftet är att vi ska få använda oss av juridiska begrepp och sätta in dem i sitt sammanhang och veta hur vi ska använda dem på bästa sätt när vi löser juridiska problem. Så titta på detta även om ni inte är superintresserade av just brottsbeskrivningarna. Titta på hemfridsbrott som ett första exempel på det som då kategoriseras under brott mot person. Och vad som menas med hemfridsbrott hittar vi i brottsbalkens 4 kap. 6 § första stycket. Den som olovligen intränger eller kvarstannar där annan har sin bostad, vare sig detta är rum, hus, gård eller fartyg, dömes för hemfridsbrott till böter. Ja, vad är det då vi ska lära oss eller träna på i just det här exemplet? Jo, jag tycker vi ska titta på vad som är lagrummets rekvisit. Rekvisit som alltså var beskrivningen, alltså de här objektiva rekvisiten, beskrivningen av vad som ska ha hänt i verkligheten för att lagrummet ska vara användbart eller för att man ska kunna dömas enligt bestämmelserna i just det här lagrummet, den här paragrafen. Och i då brottsbalkens 4 kap. 6 § första stycket så hittar vi rekvisiten här alldeles i början. Så den som olovligen, kan vi börja med den som olovligen, det handlar alltså om att någon gör någonting utan att ha lov till det. Har man lov till detta så kan man inte dömas för just det här brottet i alla fall. Alltså den som olovligen intränger eller kvarstannar, alltså att man tar sig in någonstans, men också att man sen kvarstannar på platsen där någon annan har sin bostad. Alltså det ska vara människans bostad, inte en affärslokal. Det är exempel på rekvisit. Om de här rekvisiten, objektiva rekvisiten uppfylls, ja, då har man begått den här brottsliga gärningen, hemfridsbrott. Sen så kan vi ju se då också en annan sak. Vi kan se kopplingen till straffet eller den rättsliga påföljden här. Alltså dömes för hemfridsbrott till böter. Det kan vi se då. Och då får vi träna oss lite på den här straffskalan som vi har introducerat innan också. Där vi såg att böter, det är den lindraste formen utav rättslig påföljd man kan dömas till. För att få träna ytterligare på detta så tittar vi då på brottsbalkens 4 kap. 6 §, samma paragraf, alltså fast tredje stycket nu istället. Så är brott som i första eller andra stycket sägs grovt, döms till fängelse i högst 2 år. Alltså är hemfridsbrottet att betrakta som grovt, så trappar man upp en aning på den här straffskalan och ser att då har vi fängelse helt plötsligt som ett alternativ. Och då i högst 2 år. Vi exemplifierar exemplet genom att jag hittar på någonting här som händer. Jag hittar på att en person kliver in i min bostad och vägrar att på uppmaning avlägsna sig. Personen verkar inte hotfull utan sätter sig bara lugnt i soffan. Ganska konstig situation som ja, skulle kunna hända kanske. Och då frågar vi oss, har personen i fråga begått ett hemfridsbrott? Ja, då jämför vi ju lagens rekvisit med min beskrivning av vad som hände i verkligheten här. Och ja, när vi gör det så kan vi se att den här personen har nog faktiskt begått hemfridsbrott. För att jag har ju inte bjudit in personen, den är olovligen i min bostad och vägrar också att på uppmaning lämna bostaden. Personen verkar inte så hotfull utan han sätter sig bara lugnt i soffan, och då kan man ju fråga sig, har personen gjort sig skyldig till grovt hemfridsbrott? Förmodligen inte. Jag är inte någon expert på det här området, men jag skulle väl göra den lekmansbedömningen att det här är inget grovt hemfridsbrott i alla fall. Får jag bruka nödvärn?
Viktigt att tänka på då att inte mer än vad nöden kräver, och frågan är hur stor nöden är i just den här situationen. Hur trängd är jag i den här situationen? Jag kan inte tänka mig att man får använda så väldigt mycket våld för att få den här personen att avlägsna sig. Men ja, en viss form av nödvärn kan säkert bli aktuellt även här. Och ju grövre hemfridsbrottet är, desto mer kan man säkert få ta till våld i form av då nödvärn och ändå slippa stå till svars för det sen. Då fortsätter vi exemplifieringen av olika ageranden som enligt brottsbalken är att anses som brottsliga. För att få träning på att använda rätt juridiska begrepp och hur man jobbar inom straffrätten rent metodiskt. Och vi tittar på misshandel, och misshandel finns beskrivet i brottsbalkens 3 kap. 5 §. Den som tillfogar en annan person kroppsskada, sjukdom eller smärta eller försätter honom eller henne i vanmakt eller något annat sådant tillstånd döms för misshandel till fängelse i högst 2 år eller, om brottet är ringa, till böter eller fängelse i högst 6 månader. Då ska vi titta på rekvisiten i den här paragrafen och se alltså vad som måste ha skett i verkligheten för att man ska kunna applicera det här lagrummet då. Och om vi börjar med att läsa från början här. Den som tillfogar en annan person kroppsskada, sjukdom eller smärta. Där har vi en form av objektivt rekvisit kan man säga. Alltså någon måste tillfoga en annan person antingen kroppsskada, sjukdom eller smärta. Inte alla de här tre, för att det står eller istället för och. Hade det stått och här så hade vi alltså varit tvungna att beakta då att både kroppsskada, sjukdom och smärta skulle vara ha uppstått för att misshandel ska kunna utdömas. Sen är det dessutom så här att det står ett eller till, och då betyder det att vi kan alltså bortse från det här första om nästa del istället infrias. Eller försätter honom eller henne i vanmakt eller något annat sådant tillstånd. Så det måste inte vara så att misshandel är alltså inte bara när man tillfogar någon annan kroppsskada exempelvis, utan det kan också vara att försätta någon i vanmakt. Och vad är då vanmakt? Ibland är lagen inte så lätt att förstå sig på, utan ibland får man helt enkelt söka på ord i lexikon och se vad det kan betyda och så där. Vanmakt beskrivs ju ofta som tillstånd där man inte kan göra någonting, alltså där man blir handlingsförlamad på något sätt. Om man tittar på inom juridiken så vill man gärna få saker och ting bekräftat eller definierat utifrån hur domstol har bedömt att det här ordet ska definieras. Och om man tittar på hur på rättspraxis då på vad som menas med vanmakt, så kan man ta ett exempel för att lättare förstå sig på det här. Det är att om någon blandar i någon slags drog i min drink så att jag blir medvetslös, då försätts jag i ett vanmaktstillstånd, för jag är ju medvetslös. Och det agerandet är alltså då också att betrakta som misshandel. Därmed sagt om de rekvisiten där. Vi ska titta på straffskalan också, och då har vi alltså om det är ringa, så ser vi alltså en ringa misshandel, inte så allvarlig, så ser vi att det kan sträcka sig från böter upp till fängelse i högst 6 månader. Är det att betrakta som en lite slarvigt sagt vanlig misshandel, så ligger straffskalan på upp till högst 2 år. Men ibland när man läser i brottsbalken och har läst om ett brott i en paragraf, så kan det vara bra att fortsätta läsa följande paragrafer också. För att ibland är det så att den här brottets grovhet trappas upp i de följande paragraferna. Och så är det med misshandel. Om man tittar på 6 § sen, så ser vi att där pratar man om grov misshandel. Ni ser här. Och synnerligen grov misshandel. Och det här är ju intressant både då när man studerar
rekvisiten och jämför med vad som har hänt i verkligheten. För det kan ju vara så att man tycker att men det här var ju en väldigt allvarlig situation egentligen, och misshandeln, det kan ju inte sluta på bara 2 år, kan man ju tycka, på straffskalan. Och då gör det inte det i det här fallet, utan är det då, uppfyller man kriterierna eller fyller man rekvisiten för vad som är att anses som grov misshandel, så ser ni att man kan få dömas till högst 6 år i fängelse. Och för synnerligen grovt, ja, då är det lägst 4 år och högst 10 år. Ni får själva studera här rekvisiten, vi går inte in i detalj på det, men jag vill bara visa att det kan vara bra att läsa vidare i lagen lite, trots att man tror att man har hittat rätt, så kan det vara så att, ja, som i det här fallet, det kan bli aktuellt med en strängare rättslig påföljd. Och får jag då bruka nödvärn om jag utsätts för en situation som kan betraktas som misshandel? Ja, givetvis, absolut. Alltså, det är ett tydligt exempel på när nödvärn kan vara aktuellt. Om jag utsätts för en misshandel så får jag givetvis försvara mig med våld. Och ju grövre våldet jag utsätts för är, desto grövre våld får jag också använda och ändå undgå en rättslig påföljd. Då fortsätter vi exemplifieringen och tittar på brott mot person, hämtad ur brottsbalken. Och den här gången ska vi träna lite på att tänka på att det inte är säkert att bara för en handling får en viss orsak, eller förlåt, en viss konsekvens, så betyder det inte att man alltid får samma träff i lagen när man jämför den verkliga händelsen med lagen, och när man alltså då ska döma en person utifrån lagen. Utan det kan bli så att man konsekvensen av personens gärning är densamma i olika fall, fast man döms för olika saker enligt bestämmelserna i brottsbalken. Och så är det med situationen när någon människa berövar annan människa livet, alltså man kan säga när någon människa dödar en annan människa. Mord känner ni ju till, och det vet ni ju innebörden av. Ni kanske inte har studerat innebörden i lagtext, så vi tittar lite på det här. Det första då är alltså brottsbalkens 3 kapitel, 1 paragraf. Den som berövar annan livet döms för mord till fängelse på viss tid, lägst 10 år eller högst 18 år, eller på livstid. Och det objektiva rekvisitet här, det är alltså att en person berövar en annan person livet. En person dödar en annan person, kan vi också säga. Ganska solklart, kan man tycka. Ja, om det händer då att jag dödar en annan person, så kan man tycka att det känns självklart att jag ska dömas för mord. Vi kommer se snart att det inte är lika självklart att det är så i alla lägen. Men det fördjupar vi oss inte i just nu. Vi tittar lite på straffskalan här också, för det finns något intressant här. Här står det, man döms till fängelse på viss tid. Och då står det definierat lägst 10 år, högst 18 år. Eller på livstid. Här kan vi se alltså att vi aktualiserar då den strängaste straffet, den strängaste rättsliga påföljden i svenskt rättssystem, alltså livstidsfängelse. Som senare givetvis kan omvandlas till en viss tid, alltså tidsbestämt straff. Det var det om det. Vi ska se då här vad, om alla som begår den här handlingen att döda någon annan döms för mord, och det har vi ju redan konstaterat att så inte är fallet, men nu ska vi visa det också. Dråp känner ni kanske till också. Det är ju alltså, som det står då i brottsbalkens 3 kapitel 2 paragraf. Samma konsekvens som i 1 paragrafen. Alltså, är brott som i 1 paragrafen sägs med hänsyn till de omständigheter som föranlett gärningen, eller eljest, det betyder typ annars eller i övrigt, att anses som mindre grovt, dömes för dråp till fängelse lägst 6 eller högst 10 år. Så kan man alltså hitta förmildrande omständigheter på något sätt, att man har befunnit sig i en trängd situation, agerat utan att kunna reflektera över vad det är man gör.
exemplen kan göras väldigt många, så kan man alltså undgå att dömas för mord och istället dömas för dråp. Och då ser ni att vi träffar en annanstans på straffskalan här. Livstidsfängelset är borta, vi har sänkt lägsta tiden och sänkt högsta tiden för fängelsestraff också. Då har vi tittat på två av de här exemplen där en person dödar en annan och vi har sett att man får olika träffar i lagen. Alltså man kan döma personen till två olika saker här. Den som har begått ett dråp kan alltså inte dömas för mord om domstol bedömer att det är dråp som är aktuellt. Då kan man fråga sig, räcker det? Nej, vi måste också titta på brottets eller lagens subjektiva rekvisit. Alltså, vad är det som ligger bakom gärningen, kan man säga? Vad är det som har drivit gärningen? Är det uppsåt eller är det oaktsamhet som har föranlett den här gärningen? Det finns de här tre subjektiva rekvisiten ju. Det är ju uppsåt, oaktsamhet och sen så är det av ren olyckshändelse. Och i de flesta fall så är det alltså så att det bara är uppsåt som kan bestraffas. Ni ser här att varken i mord eller dråp så står det någonting om vad som har föranlett gärningen. Och då betyder det att det ska vara uppsåt, det är alltså uppsåtsbrott. Man måste ha menat att döda personen för att mord eller dråp ska vara aktuellt. Om det är så att man inte har menat att döda någon annan, men det ändå blir konsekvensen. Ja, konsekvensen är densamma, men man får en annan träff i lagen och kan alltså inte dömas för varken mord eller dråp, utan för det som kallas då vållande till annans död. Och det är brottsbalkens 3 kap. 7 §. Den som av oaktsamhet orsakar annans död döms för vållande till annans död till fängelse högst 2 år eller om brottet ringa till böter. Helt annan träff på straffskalan som ni ser. Till och med böter kan bli det enda straffet här. Så det jag vill att ni ska tänka på med de här tre exemplen, det är alltså att man behöver fördjupa sig lite mer när man ställs inför ett rättsligt eller juridiskt problem. Man kan inte bara dra en slutsats, hitta någonstans i lagen som stämmer eller någonstans i kursboken som stämmer och så skriver man det och så tror man att det ska vara helt rätt. För att ofta så är det så här att vi måste bredda vår synvinkel när vi tittar på ett juridiskt problem och se vilka möjliga alternativ kan vi hitta. Är det så att en person, det kanske står en uppgift så här att jag Kalle dödar Per. Och hur dömer ni i den här situationen? Ja, då ska man ju först och främst konstatera att det är väldigt svårt att göra en bedömning överhuvudtaget, för vi vet väldigt lite. Så får man börja resonera då. Ja, vi skulle kunna hitta stöd för både mord, dråp eller vållande till annans död. Och så beskriver man de här brotten och lite hur man tänker resonera. Så kan man bredda sina svar och så jobbar också juristen när man löser juridiska problem.